Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking i ett regnigt Kolmården. Idag tänkte jag att vi skulle ta en titt på svenska Ekas flaggskepp. Eka RTG Ready to Go 1. Det som främst har utmärkt Ekas RTG är väl kanske dess väldigt höga retailpris. Eka gick ut här med nästan 3000 för den här och det är väl lite mastigt. Om vi bortser från det så är det väl kanske det faktum att kniven är gjord i USA. Inte i Sverige, ingen annanstans, utan kniven är gjord i USA. Kan man tycka vad man vill om. Jag gillar amerikanskt tillverkade knivar, brukar borga för kvalitet. Samtidigt så vill man ju att en anrik svensk firma som Eka ska ha sin tillverkning i Sverige. Men det är som det är. Idag kollar vi alltså på Ekas RTG 1. Eka RTG är ju en någorlunda stor kniv. Har en totallängd på 270 mm och bladlängden är då på 150 mm. Bladtjocklek på 5 mm, så någorlunda kraftig i alla fall. Vikten ligger på 290 gram, så det är ingen jättelätt viktare. Som synes är kniven, eller som man ser här, kniven gjord i USA som sagt av Rowan, och det är lite intressant eftersom Rowan är samma tillverkare som gör SEs populära knivserie, eller SEs knivar överhuvudtaget tror jag. Man kan ju se att den även har lånat ganska många drag av en SE-kniv, kanske en SE5 ungefär i storlek, men då har Ekas design på handtaget får man väl säga. En kniv som sagt gjord i USA av Rowan som gör SE, och då kan man även reflektera lite över priset, att den här som sagt har ett retailpris på 2800 kronor. Brukar ligga för ungefär 2 500, medan en lite större SE6 ligger på kanske runt strax över 2000 kronor. Gillar man att prata priser kan man ju även tänka på att den här senaste tiden har gått betydligt billigare. Runt 1,6 kanske. Och det är väl en rea som pågår, så vill man ha den här kniven så är det väl absolut hög tid att köpa den nu. Den har ju legat ett par år runt 2,5 ungefär så. Men min gissning är ju att den har legat alldeles för dyrt för att bli någon succé, om man säger så, även om det nu var tänkt att bli Ekas flaggskepp. Eka RTG har ju ett blad av kolstål 1095, de är ett hyfsat kolstål. Det är ju dock inte rostfritt då, och därför har man ju valt att ha coating på bladet. En tämligen hållbar coating. Jag har ju använt den här ganska mycket och ser inga spår på att den har börjat lossna eller någonting som annan coating ibland gör. Det finns ju en rad olika färger. Här ser ni, vad kallas den? Typ sandvit och svart. Det finns även olivgrön och en grå coating vet jag i alla fall. Kanske någon annan med. Handtagen finns ju dels i Micarta och i G10. Själv gillar jag egentligen kanske G10 bättre att hålla i, men Micarta är ju väldigt snyggt. Från början så är ju Micartan på den här Micartan är ju ungefär den här färgen. Den blir ju dock mörk av när man använder av oljor och fett i hyn så att säga, och även smuts naturligtvis. Så den kommer ju åldras. Beror ju på vad man tycker om det. När den blir blöt som den är nu så blir den också lite mörkare. Men den är ungefär så här mörk när den är
torr också. Så vill man inte ha förändring så ska man ju välja G10. Priset är samma både för G10 och Micarta. Micarta brukar ju annars vara lite dyrare ofta. Men här har de samma pris för båda. Så det är bara en smakfråga. Vad man vill ha för färg, kombination och handtag. Men 1095 i stålet alltså. Ett bra knivstål att ha på en sån här kniv tycker jag absolut. Sen så är det ju inte rostfritt så man måste ju ta hand om det. Trots att det är coating på det. Men coatingen är som sagt mycket bra. Sen kan man ju tycka vad man vill om coating, men så är det. Gällande slidan är det en Kydex-slida. Ganska trevlig. Beige, en höjd jag gillar på bältet. Slidan har, ser ut som de flesta Rowan-slidorna så att säga. Med ett metallklipp över bältet. Gillar jag som byter kniv ganska ofta. Så det är lätt att trä över. Behöver inte ta av sig skärpet eller knäppa upp så att säga. Sitter riktigt bra här i. Ingen rattle som folk stör sig på. En riktigt trevlig slida i kraftig Kydex. Därför får man säga, till skillnad mot SC6 och SC5 och de här så kommer ju de oftast i en ren plastslida. Medan det här är i alla fall en Kydex, vilket ju kan väl rättfärdiga det högre priset lite i alla fall. Kniven har ju genomgående tånge, såklart. Skåller som är fastskruvade så de går ju att byta om man vill det. Men som sagt, traditionell eka-form på handtaget får man säga. Utfräst här för bättre grepp. Hyfsat grepp, det är ju inte jättestort handtaget som synes. Lite gimping på bladet också, ganska kraftig. Funkar bra. Och en liten fingerchoil här bakom får man säga, bakom parérskyddet. Helt okej. Choppar man med den är inte ett dugg skön, men tälja och sånt funkar alldeles utmärkt. Jag hade ju gärna kunnat ha en fingerchoil här fram också, jag gillar det, men så är det inte. Även om kniven är ganska stor så är viktfördelningen så att det är väl kanske inget man direkt choppar med om man säger så. Men man får i alla fall med en liten lanyard här så man kan få lite extra svung på den. Inställbar med den här lilla dragskon. Men som sagt, det är väl ingen chopper direkt. Det blir inte mycket verkstad om man säger så. Den här krävde lite kraft bakom. Jag fick således tillverka en batong för att göra en batong. Och som ska sägas är ju att Eka själv går ut med att det här är en kniv som är gjord för att misshandlas. Och det passar ju mig utmärkt. Stenhårt. Det är ingen kniv för finlir, men som många av de här lite större knivarna så är det ju en kniv som ska vara lite bra till det mesta. Och aldrig kanske blir riktigt superbra på något. Men som en följeslagare, som enda kniv, så är det ju trevligt med en sån här som man kan ta i lite med. Som sagt, ingen chopper alls. Det finns ju förvisso en eldplats, men jag hade tänkt försöka mig på en Swedish Torch idag. Ganska kraftiga vetren. Se hur det här går.
Funkar. Vad som sägs av Eka själv är att, som sagt, det är en kniv som är gjord för att misshandla. Och det står till och med att man kan bända med den. Det är inget jag skulle göra kanske med en kniv, men det står faktiskt så. Och då tror de i alla fall på sin kniv, det får man ju säga. Tälja lite. Inga problem. Man ska egentligen ha ett helt veträ till det här. Nu har inte jag det, så snarare ett halvt. Men vi får se hur det blir. Viktigt är att få en liten lucka här inne, så att säga. Lite splintar så man får in luft. Det blir vad det blir. Snyggt blir det i alla fall inte. Packar det här för hårt. Det blir en sen frukost där. Kanske brunch. Jag tänkte steka lite bacon och ägg. Uppenbarligen potatis. Den här är förkokt så. Finns det ju folk som inte tycker att man ska hålla på med mat när det är coating på kniven. Men ja, det är väl kanske smart att inte göra, men nu gör jag det i alla fall. Jag är lite broccolistam. Jag vet faktiskt inte hur coating är egentligen. Men jag tror inte att det är det som avgör om man lever eller dör. Vi får hoppas det i alla fall. Som sagt, det här är en kniv som är tänkt att klara det mesta, men kanske inte jättebra på allt. Men det funkar även att skära lite mat med den. Jag har kört lite putsat och skurit lite oxfilé med den hemma faktiskt också någon gång. Festligt tillfälle, och det funkar väl också. Så
Jag jagar som sagt inte, så jag har ingen aning om det funkar som en jägarkniv, men det funkar i alla fall att skära kött med. Det gör de flesta knivar, men ja, helt okej. Vad som inte funkar, som jag tycker är lite trist dock, det är att det är ju inte riktigt, det är väl en slipad rygg, men den är ju inte så vass så att man kan dra eldstål på det, tyvärr. Kommer ingenting. Det hade ju varit trevligt på en sån här kniv. Man kan ju såklart vid nödsituation använda bladet, men det vill man ju inte göra. Ja, det kommer en gnista, men det här är inget man tänder någon eld med. Trist, tycker jag. Man får således ha andra saker med sig för att tända den här skönheten. Ja, men kanske inte det bästa stället att göra en eld på, men det är ju ganska blött där i omgivningen i alla fall, så det kommer nog att fungera bra. Som sagt, det är väl kanske inte den vackraste Swedish Torch, men som synes så fungerar det. Och det är ju ganska kostnadseffektivt när det gäller ved, om man säger så. Det rycker mycket i alla fall, men som synes så brinner det också. Ägget blev sådär, men det går nog att äta det här i alla fall. Se om elden räcker till lite kaffe också. Det funkar naturligtvis hyfsat till lite vanlig täljning också. Alla behöver göra tältpinnar nästan jämnt. Ja, det blev en tältpinne i alla fall, men Eka RTG är ju faktiskt en ganska trevlig kniv. Det höga priset dock tycker jag kanske inte är riktigt rättfärdigat. Den funkade mycket, men den är inte superbra till något, skulle jag inte vilja säga. Gillar man Eka som jag, så visst, då kan det väl vara värt. Men betala fullpris för den här är kanske inget jag rekommenderar. Då finns det andra knivar jag hellre skulle satsa på. Men visst, en trevlig kniv, och hittar man den rabatterad så då tycker jag nog att man kan slå till. Fördelar är väl att den är hyfsat stor och klarar det mesta, om kanske inte galant. Största nackdelen för mig är väl att man inte kan använda den och dra tändstål på. Det gillar jag att kunna göra med mina knivar. Men trevlig kniv. Alldeles för dyr.
Då tackar jag för mig för den här gången med en titt på RTGs så att säga flaggskepp RTG 1. En som sagt ganska trevlig kniv men lite väl dyr. Tack för att ni tittade och jag hoppas vi ses nästa gång i skogen igen. Hej då!